Hej på er! Hej, god morgon. Det finns bara 10 på kortet, resten ligger bara på kortet. Okej, nu har Johanna handlat. Nu har jag handlat. Nu ska vi mata upp killarna. Tydligen äter de kebab någonstans. Jag antar det var Christian som tvingade dit Gustav för att han är helt jävla körd. Älskling. Han är helt körd i huvudet. Jo, men det är han ju. Jag säger så här. Budgeten kunde inte hållas. Jag vet inte, jag satt över 10 000 mil. Jag har fattat 10 000 skulle räcka, vad var det? Åh, oh, men det är bra då! Ja, vi är duktiga! Vi gör till 11! Ja? Det var ju bara 1 000, det var ju bara 1 000. Jag ville bara se paniken först. Ja, du har skitig. Ja, jag har skitig. Fy fan, den här är så jävla tung alltså. Den är jättefin. Shit, boss! Hilfiger, vet du. Mm. Jävla bra! Jättefin. Det är vindtät och allt. Super. Den kostar 8 000 alltså. Ja. Nu är vi här och ska hyra vår skidutrustning. Nu är det dock så, som sig bör, inte bör, att skidshoppen har stängt. Klockan är 12 på dagen. Klockan är 12. Ja. Så nu väntar vi på att de ska öppna upp shoppen. Nu är det så här, de kunde inte öppna shoppen. För att, alltså jag vet faktiskt inte. De har rast till klockan 3. De har rast till klockan 3. Men nu är det så att nu ska vi gå till en annan skidshop och hyra alltså, utrustning. Alltså, men hon var jättetrevlig. Hon är faktiskt den första trevliga, nej inte första. Men hon var väldigt bra tycker jag. Ja. Den här tjejen på, ja, som hjälpte oss. Så att nu ska vi bara klä på oss, gå och hyra och sen så blir det hit the slopes. Har du köpa? Ja. Jag är 26. Nu är det så här, nu sitter vi här och ska hyra och kolla på fancy kapp och sitter där med märkesgrejer. Ja. Men vad gör man? Ska inte nu kan man inte sätta på sig det. Jo, alltså du ska ju gå i det här hela tiden. Ja, jag satt han. Så här, han mätte mina fötter och så sa han så här för sig själv: "Fy fan, vilka bra fötter han har." I haven't slept in forever, I've been just to get better and dream for all the ways to ignore. En låt. Bubblan, hur känns det nu då att ska åka ut i backen och vara lite bubblig? Jag hoppas det blir någon olycka så vi får en bra rubrik. De där luktar inte gott. Nu måste vi bara stanna och berätta. Johanna vill berätta hur nöjd du är med sina skidor. Vad är det bästa med dina skidor? Att 80-talet ringde och ville ha tillbaka dem. Gustav, vad tycker du? Alltså, tycker du hon är lite för kinkig? Ja, jag tycker hon är lite löjlig nu. Det nu var hon lite bortskämd. Hej squadet! Titta bak squad! Squad! Ja. Vi måste ha karta. Jag har karta. Men kan vi inte bara fråga någon? Okej, vi frågar någon. Vi kommer typ komma upp 5 ikväll. Typ. Nu sitter vi i en sittlift. Hela gänget här. Oj. Men det är inte mitt fel. Och vi vill ganska nöjda med bubblan. Kolla vad långsamt den går när den... Det är för man ska kunna... Det går snabbare sen när den kommer vid en viss del, va? Ja, alltså det är ju noss i den här. Så den bara... Ja, nu stänger den. Hej då! Tycker du att det är jobbigt? Nej, jag tycker det är otäckt. Men så jävla vad fort den går då! Alltså shit Gustav, det här visste du trodde inte jag. Jag åker inga karuseller, jag åker ingenting som kan utsätta mig för fara. Så ingen Gröna Lund? För fara. Så ingen Gröna Lund? Ingen Gröna Lund. Mm. Nej, gud nej, för helvete. Jag har upptvingat igen den här värsta jävla bergdalbanan med Gröna Lund en gång. På fyllan. När Johanna var med, för jag skulle limpa på henne första gången vi träffades typ. Och de spände fast mig och jag fick åka själv ett varv när det var tomt. För att de tyckte att det var roligt att jävlas med mig, de som satt på styren där. Va? Ja men det är typ att bara svänga. Det är verkligen så här svänga, så som du gör nu. Det är helt perfekt. Man får inte köra rakt alldeles för mycket. Det är bara pojkar. Och de är snälla. Kan vi ta lite bilder? Vi tar bilder. Ja, vi tar en bild där. Vi gör det. Vad fint. Alltså man är uppe verkligen på bergen. Slut. Det är det sjukaste.
Fatta vad man är så jävla liten. Ja. Alltså man ser ju att det här är liksom den stora världen. Och... Jag har sett Christian på sittliften. Han har tydligen aldrig åkt sittlift, så han fick panik. Christian började gråta av rädsla. Ja, jag trodde inte jag var rädd för det, men jag var jävligt rädd. Ja, jag var så jävla rädd, för jag trodde jag fattade inte man måste hoppa av den i farten. Jag började gråta, jag såg det. Jag var ledsen. Ja, när ni sa såhär, du måste hoppa av, du måste snabbt hoppa av. Det kändes som en karusell, det kändes som en berg- och dalbana i Gröna Lund utan säkerhetsåtgärder. I'm free som en fågel, free som en fågel. Och då är det som att Europa kom. Jag sa Anna. Hej Anna. Du säger inget. Fan. Jag skulle bara snurra. Men har ni tänkt på en sak? De har ju stängt liftarna. Oj, oh! Jävlar älskling. Fan att jag tappade balansen. Ja. Panik. Tre burpor nu. Paus i all fototagande. Snyggt. Snyggt Johanna. Hej då. Hör ni oss? Hör ni oss? Hallå, hej då. Hej då. Ses sen. Ses aldrig igen. Hej kameran, ja. Ni får komma tillbaka. Ja, vi kommer inte lämna er aldrig någonsin, nej. Nu har vi varit på afterskin, eller inte afterskin, men jag har bara tagit en liten cider och en öl. Så ska vi åka ner igen. Ja, det är så grymt härligt här alltså. Fasen vad skönt. Tack Ibel. Ha? Hello mate. It's a nice jacket. Det är så snitt, det är något kommer från afterskin ju. Ja. Men vad har hänt nu då? Bubblan. Smakar ju bara tequila. Ja, men det är inte så dumt. Jo, fast man ska ju ha liksom en smak i det. Oh, fy. Ja. Nej, vad fan, det måste jag smaka. Det måste jag smaka. Filma. Det. Ja, bland det äckligaste jag smakar med så. Ja, jag gillar ju tequila, men ja, det smakar inte som man vill inte smaka. Du, vi kom fan lagom till festen. Det är lagom till festen. Hej, jag åker bakåt. Hej då, babe. Kolla vilken kung. Alltså, det här är så jävla vackert. Kolla där. Alltså, kolla de här bergen. Alltså, det här är så sjukt vackert. Och, alltså, det må hända att restaurangen var lite knepig mellanåt, men det här är fan, det här är så, det är liksom, det här är varför vi kom. Det är så jävla gött. Och jag har åkt bräda typ för 10 år sedan, 15 år sedan mycket. Men nu har jag inte åkt alls, men det är så jävla kul alltså. Jag har en snygg outfit i alla fall. Nej, ni är skitsamma. Ni är jätteduktiga tjejer, det går skitbra ju. Jag ser ju proffsig ut så länge jag står still. Ja, det är mycket sant. Men ni ser skitbra ut. Svinbra ju. Ja, jag är duktig. Du är jävligt duktig. Och babe, du är förbannat söt. Ja, nu står vi här i hissen och tänt på det här. Nej. Jag säger så när jag ska visa. Nu har vi åkt skidor klart. Det är inte varmt. Ja, så nu är vi äntligen hemma, eller äntligen, vi ville typ åka mer. Hej, är ni påklädda och
anständiga. Och där kommer det. Fan, det gick inte, ni hade låst. Vi tänkte pranka er. Jag skulle skrämma er. Vi hörde ju när ni sa, men vi går in och stopp. Så, då sitter vi här och äter mat. Nej, du står där. Ja, okej, Gustav. Va? Jag kände direkt och sa, nu sitter vi här och hon står. Vi sitter ju med. Nej, men alltså, den här maten får en att bli alltså, pets. Jag tycker den var hur gott som helst. Jättegott, och det är så här buffé. Och de bara, vad vill ni ha för vin? Du bara, vitt. Och då får man en hel flaska till bordet. Så det är väldigt skönt. Väldigt fint, jag ska visa till er. Här ser ni. Det är vi som hänger här. Och här har de så mycket mat. Alltså det är helt jävla sjukt, kan jag säga. Så, det här ska jag käka sen. Alla olika ostar. Nu vet du hur det känns för Johanna. Ja, är det så här skönt? Nej. Åh. Nej. Åh. Perfect timing. Vi ska nu till hotellet, ta lite drinkar. Vi kan till och med avsluta vloggen. Tack för att ni hängt med oss. Hoppas ni tyckte det var kul. Exakt. Men jävlar, vänta. Tack till JBL. Tack till JBL för att vi får vara här. Vi ses i nästa vlogg, hörni. Länk i beskrivningen. För de är så jävla fina och underbara. Puss på er alla. Hörs. Hej. Hej.